stor, stor match, hjälte. Grattis till Allsvenskan. Tack så jättemycket. Berätta om ditt mål och det som faktiskt betydde allsvensk plats. Ja, vad ska man säga? Det var ett inlägg eller hörna eller något, så var det någon som skarvade mot mål. Och så försökte jag bara hitta en öppen yta och där dimpa bollen ner också. Då var det bara att peta in den. Vilken sannsaga du blev. Ja, det kan man säga. Hur mår du? Hur tänker du? Just nu, jag känner ingenting. Jag känner ju glädje såklart, men jag har inte fattat än. Det är det som är grejen. Det är ju faktiskt du som har skjutit upp er i Allsvenskan. Ja, tack vare målet. Ja, men sen är det ju hela laget som har gjort en fantastisk insats under hela året. Jag träffade en kompis som har umgås med dig sedan han var 4 år. Han var helt tagen och grät. Ja, jag kan tänka mig vem det är. Ja. Ja. Det blir en skön hemresa nu. Sova på bussen och sitta och vänta på dig. Tack så mycket.